Det är den vita normen som dominerar i Socialdemokraternas viktigaste maktinstanser. Det slås fast i den starkt kritiska SSU-rapporten Fyra nyanser av vitt. Anders Pilblad berättar att rapporten är en börda för partiledningen, inte minst eftersom SSU backas upp av tidigare partiledaren Mona Sahlin, som kräver större mångfald i partiet. SSUs rapport är en börda för partiledningen, inte minst med tanke på att en gammal socialdemokratisk slogan lyder "Alla ska med". Och SSU får nu draghjälp i sin kampanj av den tidigare partiledaren Mona Sahlin, som ställt sig bakom rapporten. Jag tycker den är väldigt viktig, för att det är inget mer än en skandal att både mitt eget parti och så många andra partier domineras totalt av att upprätthålla en gammal maktbalans där en femtedel av befolkningen är osynlig. Vad bör Socialdemokraterna göra? Titeln till rapporten säger vad man egentligen borde göra. Att inte se bristen på så kallat utländska svenskar i SSU och partiet som ett problem, utan att vi, den vita majoriteten, är så många. Och det är vi som måste förstå att vi är problemet, och vi måste förändra vårt sätt att vara.